Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyab, Exentus Biluthyrning och Luleå Hamn. Ja, välkommen till presskonferensen efter SM-final 3. Thomas Mitell, hur ser du tillbaka på kvällens match? Stark comeback, tuff start, biter ihop som lag och ger oss själva en hygglig chans att få med oss en seger till slut. Så att vi behöver vara lite bättre från start och ta med oss att vi hade en bra comeback i matchen och gav oss själva en bra chans. Och sen overtime är ju mycket slump, så snyggt mål. Vi får gratulera Luleå och ta nya tag match 4. Fråga till Thomas. Era starter på matchen idag, valde du att ta timeout efter en sämre start på matchen? Ja, det kändes som det var läge, så att vi får se till att göra oss bättre redo match 4. Hur ska ni göra då? Det handlar ju om att förbereda sig, komma ut och vinna sina närkamper och sina åkningar. Så att det är inga hemligheter, och spelat mycket matcher och ibland händer det, tyvärr. Fler frågor? Virtanen var inte med, hur påverkades ni av det idag? Ja, men det är klart, det är en bra back för oss och vi måste klara oss utan spelare då och då också. Så att vi får vara bättre som lag nästa gång, men jag tycker att vi tar med oss att vi kom tillbaks, bet ihop som grupp och gav oss själva en bra chans. Du valde att bänka Berglund ganska tidigt efter 4 byten och spela på 5 backar istället. Vad säger du om det draget? Fick du ut vad du ville, så att säga? Ja, men jag tycker att det är liksom egentligen inte schysst mot Anton. Han har inte spelat på länge. Tuffa förutsättningar, jag ska inte säga omöjliga, men ruskigt tuffa. Han gör så gott han kan. Hade några tuffa studsar. Jag tycker också kanske att våra forwards behöver hjälpa till lite bättre. Men som sagt, tufft läge för han, och han gjorde så gott han kunde. Och med den starten också så blir det ännu tuffare för en ung spelare kanske. Så att vi valde att göra så. Spelar Virtanen på torsdag? Det tror jag. Fler frågor? Omark sa ju Sinor att han tycker att det är mycket gnäll från Färjestads tränare på honom. Jag vet inte, på Omark har det väl inte varit så mycket, tycker jag inte. Men ja, det blir ju känslor där ute, och jag vet inte om jag gnällt mer på handen på någon annan. Så att han är inte så helt oskyldig själv alla gånger heller kanske. Så att, så är det. Du nämnde ju tidigare i veckan att du tycker att de faller lätt samma idag. Ja, men lite grann tycker jag. Men det, alltså jag har kommenterat det där, jag har inget mer att säga. Domaren dömer och vi spelar efter det. Fler frågor? Henrik Stier, du ser tillbaka på kvällens match. Bra start idag igen. Idag gör vi mål också. 3-0. Sen släpper vi ett lite onödigt 3-1 mål där i slutet på första perioden. Andra perioden tycker jag Färjestad får några långa anfall på oss. Första 10 minuterna där, så de får rulla lite grann i våran zon. Sen tycker jag det jämnar ut spelet i slutet på andra perioden. Snabbt mål i tredje, 4-2. Så vi gör ett självmål faktiskt i 4-3. Sen en olycklig utvisning i slutet då, som de kvitterar på. Så att, jättestarkt tycker jag killarna att resa sig efter den snöpliga kvitteringen i slutet på matchen och ändå komma in. Och jag tycker vi driver på spelet bra i förlängningen, och sen får ju Einar avsluta på ett fantastiskt bra sätt och få skjuta hem segern till oss. Fråga till Henrik. Har ni gett Einar för att han ska pricka den här formtoppen? Ja, det är väl egentligen målet som han gjorde här för ett tag sedan. Det är mycket idrott, det är mentalt, och det har väl suttit kanske mycket ovanför axlarna på honom. Så jag ska inte säga att vi har gjort så speciellt mycket, utan mer än försökt pusha honom. Och han har jobbat stenhårt själv varje träning, varje dag här, och hållit huvudet högt. Han har spelat bra, men han har inte fått in pucken, och nu när han har lossnat så har det kommit några stycken. Så det är jättekul att se. Det klassiska är att det lossnar när det väl har lossnat, så att säga, att han vågar. Ja, ketchupflaskan är det någon som har sagt. Så det är väl, hoppas det håller i sig. Fler frågor? Han tog ju Pontus plats i den kedjan. Hur tycker du att det funkar på skillnad? Ja, jag tycker att det funkar hyggligt. Han hängde ju 2 idag. Han har spelat där tidigare när Pontus var borta i kvartsfinalserien mot Örebro. Han var avstängd där. Så att, det var ingen ovan position för honom. Men jag tycker att han klarade den bra.